Marty Webb, hon kommer tillbaka. Hon ska bara ut och snacka lite med Svante Thuresson. Ja. Den unga filmaren Lasse Hallström. Ja. Ja, det är det. Ja. Har ikväll premiär på en ny långfilm. Den markerar också ett steg i hans utveckling. Vi kommer ju alla ihåg hans film En kille och en tjej. Ja, det gör vi verkligen. Och nu har han gjort två killar och en tjej. Två killar och en tjej. Bengtsson. Jag känner dig, Klasse. Tjena. Hej, hur är det med det? Jag hörde att du hade slagit det. Nej, det var nog inte så farligt. Tack för senast förresten, det var ju pappa, jävligt trevligt. Pappa, kan du äta ett tag? Pappa, jag vill tåla. Så var jag hemskt. Hallå? Hej. Hej på dig. Pappa slagit sig. Ja, jag hörde det. Ja. I foten. I foten? I pannan var det väl? Nej, i foten. Ja, men det var nog i pannan. Om du tittar där så är det nog i pannan han har hålet. Nej, i foten. Själv. Tjena, det är lite rörigt här. Ja, jag hörde det. Och du, jag ska fatta mig kort och det gäller onsdagen. Jag undrar ifall du kan slita dig från familjedylen då. Pappa. Ja, just nu känns det väl ganska lätt. Ja. Ja, det håller på tiden. Ja, det är väl näringslivet som kräver att han legaliserar snusket nu. Så. Han ska ju in i de verkligt rymliga styrelserummen nu. Så. Ja, självklart. Ja. Jo, så nu ska det bli svensexa och alla de gamla grabbarna kommer och kräver dem. Jag vill prata! Nej, lägg av! Hallå? Jag vill tala! Ja, nej, vänta. Ja, lägg av! Vad sa du sist? Alltså, kan du ordna barnvakt så gör du ju ingenting. Sluta! Men där nere i Sverige i magens unga djur sitter djävulen och väntar på en slut. Vad tyckte du om filmen? Jätteskoj, fantastisk. Vad var det som var roligt? Allt. Jättebra, skoj. Helt enkelt. Vad var det som var roligt? Allt var roligt. De var roliga, de är så kvicka och härliga. Den är för seg i början, bra i slutet. Halva första filmen är lite seg tycker jag för min del. Men andra halvan är bra. Du gillar slutet? Ja, det gjorde jag. Jag tyckte den var jättebra, verkligen bra. Jag tyckte den var småtrevlig. Mangs och Brasse, de jobbar bra ihop tycker jag. Pia Gren? Ja, hon är också bra. Där ligger ute. Mm. Vi träffades ju till lunch idag och... Brass inte färdig än riktigt. Kom igen nu. Snabba ryck. Skynda er nu, Stina. Nej, vi har blixtlås. Ja, jo, vi träffades på lunchen idag. Det var ni lite så här, va? Men nu, reaktioner. Hur känns det nu då? Jo, det var spännande att höra folk reagera på det. För andra gången var det här. Vi har reaktioner. Ja, det är fint att sitta i salongen när det är små bubblor och kokar hela tiden. Ligger fniss hela tiden och så kommer det små toppar utav skatsen. Fast man hade velat ha en apparat så man kunde snabba på filmen där det var lite för låga reaktioner och dra ner lite grann när repliken dränktes i skratt. Men du kan ju inte sitta i varenda föreställning och köra filmen med det är ungefär som man spelar på scen. Alltså spelar man första premiärföreställning och sen jobbar man en massa månader så tror man att det är kul, det är kul, det är kul. Och så tajmar man det efter det. Och sen, när man har premiärföreställningen då, så visar det sig att de skrattar åt andra saker. De skrattar mer åt saker och ting som man inte trodde. Och då måste man ju då, på scenen kan man ju rätta till det där. Och med film så sitter de ju och skrattar där det kommer ännu mycket mer. Vi ska uppfinna sån maskin. Ni har ju själva sagt att den här filmen är rätt självbiografisk. Och den handlar ju om två killar som slåss om en tjej. Och då undrar jag, vem är tjejen i verkligheten? Ja, det ska vi inte avslöja. Det ska vi ju som sagt inte berätta någonting om. Utan... Nej, alltså, vi har sagt så att filmen är självbiografisk, men bara fram till 3/4, va? När det handlar om hur taskigt man mår och hur konstigt det är. Och hur... Är det ditt svar? Ja, det är mitt svar.
Och sen när det kommer in en tjej och livet förändras så är det mer en förhoppning. Jaha. Ja. Men den här förhoppningen, det är alltså Pia Gren. Det är våran förhoppning. Ja. Och du kom alltså indansande i det här gänget som har jobbat väldigt tätt ihop under många år. Va? Tre killar med världens jargong kan jag tänka mig. Hur i 17 lyckades du med det? Ja... Jo, det lyckades bra. Ja, lyckades bra genom ett väldigt jobbigt. Gott stöd ifrån de här killarna. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker att det var inte så svårt. Man får ju ta det för att... Hur var det helt enkelt? De har känt varann i, vad är det, 15-20 år? 15. 15 i alla fall, ja. Och då måste jag ta det för att de känner varann och jag kommer in utifrån. Och sen har de varit otroligt generösa och bjussat väldigt mycket på allting, tycker jag. Du kunde hänga med i jargongen sådär? Hon var 17 och spelade precis. Med. Jag försökte inte hänga med i jargongen, utan jag var med där det kändes rätt och sen så... Ja, fick de ha sin jargong. Det ska ju vara den tjejen i filmen som lite grann punkterar deras jargong. Och då har de då rent privat fungerat utmärkt på det sättet. Och det är överlevt inspelning. Det är så att här är en dokumentär. Ja, det är det. Jag tänkte att den här filmen är 1 timme och 50 minuter lång. Men hur mycket film finns det? Har du gjort av med egentligen? Jag tror att det är 48,5 bortklippt, 48,5 timme bortklippt ungefär. Ja, det vore så intressant att se 48,5 timme, men kan man ju se ett koncentrat av den här du har själv klippt ihop. Det är vi missar de här 48 timmarna, kan vi få se dem? Hur det ser ut när man tar om en scen 27 gånger? Mm, precis. Hur det kändes. Det här då? Ja. Det är lax. Ja, det är. Jag känner det. Känns det här då? Ja. Och den. Känns det här då? Och det då? Och den då? Det här då? Den. Och den då? Och den. Min lampa. Det här då? Och den då? Det här då? Det här då? Problemet. Och det här då? Det här då? Ja, kanske vi, kanske vi. Det här med problemet är... Känns... Jag kände ingenting faktiskt. Och den. Det här då? Känns det här då? Känns det där? Det här då? Känns det här då? Det här då? Problemet är ju... Känns...